Hei, hei. Men hva var det etter, altså? Jeg gjorde noen klipp. Ikke alltid det blir. Men nu... Nu får vi se lite, tänkte jag. Vi börjar väl med en liten uppdatering på snöslungan. Jag har fått ihop det här igen. Och drivning, och så nu linjerar det som det ska. Jag vill ha satt ihop resten kvar, men för att göra det så där jag ut och ser det här först. Det här är jag skaffa någonting så jag kan värma lite på så inte han blir alldeles vinn om jag sätter avdrag i det här. Det har jag varit med om förut någon gång så. På någon annan remskiva så. Och motorn, jag tänker jag provar med han fast han är glapp så här så. Ja visst, och moppen. Den går väl bra. Det är väl, jag vet inte, jag tycker det ser ut som oljan och blev lite konstig, ja. Man kollar in i synglas. Han ser inte ut att må riktigt bra. Så det är nog dags att köpa hem en T-oljedunk och göra ett oljebyte igen. Skulle jag tro. Och sparken, som sagt, den var det ju punktering på. Och sen var det ju fläkten här. Han fick lite stryk där och släppt lite. Så det ligger löst här, så det lär man ta undan. Och sen lär jag dubba om ett däck. Fixa. Dubba om ett däck. Och det, jag köpte ju ett däck förut när det var punka först. Så jag har ju ett här, men jag vill ändå ha några dubb. Och jag vill ha dem i mitten så här. På varje sån här. Så jag försöker få tag på lite längre såna här, eftersom att det här var ju lite grövre mönster. Så det blir bra utstick på dem. Sen kränga på den. Ja, det är väl ungefär så det ligger till. Ha lite projekt, pysslorna. Ja, traktorn förresten. Jag har inte fått någon ordning på hydraulkolven. Men... jag var ju duktig, jag skulle serva traktorn här förut så. Och då skulle jag blåsa i luft i däcket och sen vart det att svälla upp. Det knastrade och sen small, eller det small inte, men slangen eller vad det var, vart att peta ut på insidan. Så jag vet inte, jag lär väl försöka skruva av det där i däcket och lokalisera och försöka få tag på något, bättre begagnat eller nytt. Fast det är så jävla dyrt. Så det är ingenting man har råd med just nu i alla fall. Ja. Så ligger det till. Nu är ni. Ha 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 ha
Vad tog? Håll i dina vantar. Men hörru, det blir ju en kyr i också. Men prova det. Nej, jag spelar in. Har du sett? Nu kommer de nog snart häråt. Sätter du dig då? Titta vem som kom där då. Sitt. Det får du stänga av själv. Ja. Jag hjälpte med. Var det kul? Prenumerera om ni vill. Jag uppskattar det. Får ni se mer. Vad jag donar med.